Förra veckan i Stockholm så var det Comic Con. Och Comic Con, det är ett event som har att göra med spel, serier och cosplay. Japp, vår barnreporter var där. Hon träffade också en oväntad person på plats. Åh, det är såna gamla spel! Och den där känner jag igen från en film. Coolt! Wow! Här har många människor gjort sina kostymer själva. Det här är Comic Con. Och de som är intresserade av fantasy, till exempel böcker, spel eller filmer, de brukar träffas här. Hej du, är du döv? Va? Kan du teckenspråk? Ja, ska jag visa dig runt? Ja, okej. Häng på! Den där ser jätteläskig ut. Varför har du med den här? Det är för att jag är en cosplayer. Och den här kostymen är från en film. Men man kan också ta inspiration från tv-spel eller animevärlden och göra kostymer hemma. Och sen kan man komma hit och umgås med folk, vara social. Det är jättekul här. När började du med det här? För ungefär 10 år sedan, då var jag hemma hos en kompis och då såg jag kompisens dräkt. Sen när jag åkte hem så testade jag lite själv och intresset blev bara större och större. Sen när jag kom hit med min kostym, ja då kunde jag vara mig själv. Jag behövde inte vara blyg. Med kostymen på mig så vågade jag träffa folk. Oj, nu börjar cosplayparaden. Vill du hänga med och kolla? Ja, kom! Du, hur gjorde du den där kostymen? Jag kan visa. Kolla. Jag sparar alltid kläder, till exempel byxor med hål, och återanvänder dem sen. Här ska vi fästa huvudet med byxan på något sätt och då ska byxan täcka hela armen. Så, nu har vi en form. Här har vi tanden. Välkommen till tandläkaren. Jag har blandat silikon med röd lackfärg. Detaljer är viktigt för mig. Jag vill återskapa Venom som om det vore riktigt, som i filmen. Och nu gör jag ögat. Den börjar ta form nu. Ser du runt ögat där? Det lyser liksom. Fantastiskt. Wow, coolt! Det tog ungefär 2 månader för mig att göra kostymen. Och att göra en cosplay-kostym kan ta allt från en dag till flera månader och ibland flera år. När brukar du ha dina cosplay-kostymer på dig? Ja, ungefär 4-5 gånger om året. Oftast vid typ Comic Con eller sci-fi-mässor. Jag önskar att det fanns fler tillfällen. Har du hittat din favorit-cosplay här? Jag måste kolla lite till. Absolut, vi kollar!